Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Niklas, Skellefteå drar det längsta strået och vinner rond 5. Dina tankar så här direkt efter matchen? Ja, men det är en tuff förlust på det sättet att när det är sadde så har man ändå chansen att en chans räcker. Ser man på det stora hela så tycker jag att vi tar oss in i den här matchen på ett bra sätt efter en första period som jag tycker Skellefteå är bättre än oss. Sen andra och tredje, där tycker jag att vi jämnar ut spelet. Vi börjar skapa de här chanserna som vi hade i de två första matcherna. Lite mer på insidan, returytor som vi kan vinna. Och jag tycker de ser lite skakiga ut. Vi har ju några jättelägen i slutet på tredje där vi kan avgöra matchen. Sen har vi ett riktigt, riktigt bra läge i fjärde sadden också. Även om Skellefteå äger den perioden så finns ju ändå den här chansen att vinna en match när det är bara ett mål som skiljer. Surt såklart och torska den här matchen i sadden, men hur laddar vi om till tisdag? Nej, men det blir en ledig dag imorgon enligt plan och vi försöker liksom att jobba så mycket med återhämtning som går. Det är det som man kan göra mellan matcherna egentligen. Lite rehab, återhämtning och framförallt med att man vilar och äter bra för killarna så att de fyller på depåerna här igen. Sen är det ju vinna eller försvinna som gäller på tisdag. Och för oss handlar det om att nollställa sig. Och vi har sagt det till varandra att hur än matcherna slutar så ska vi ha ett bra mentalt tillstånd och inte liksom gå ner oss för mycket för att vi förlorar matchen, utan vi har fortfarande ett jätteläge att komma upp hit till på torsdag och spela en avgörande match. Ta några ord om Enrots insats ikväll också. Vad säger du om Jonas prestation mellan stolparna ikväll? Jag tycker nog att det här var Rotens bästa prestation i den här serien om jag ser till hur mycket tuffa lägen han ställde sig inför och över 50 skott. Det är inte så ofta man har det emot sig i en match. Så att, Roten ser ut att vara i bra form tycker jag. Han blir bättre och bättre och det är givetvis viktigt för vårt lag. Bra Niklas, trevlig flygresa hem och vi kör igen på tisdag. Tack så mycket.